C-Sharp är ett språk och en av de sakerna som jag verkligen gillar med språket C-Sharp är att det finns otroligt mycket inbyggd funktionalitet i språket. Vi har ju tidigare sett att man kan till exempel skapa en lista och det finns redan från fabrikören en mängd olika saker vi kan göra på den här listan. Alla de här sakerna som fabrikören, eller Microsoft i det här fallet, har eh, gjort och skapat på en lista. De, de följer ju med språket och eh, jag tänkte att vi skulle göra ett lite kortare exempel och titta på några av de här inbyggda funktionerna som vi kan använda oss av. Jag tänkte vi ska ta och räkna lite grann och använda ett av de väldigt, väldigt många bibliotek som finns för C-sharp. Och eh, när vi ska räkna på saker och ting då heter biblioteket Math. Biblioteket Math har massvis med saker inbyggt. Vi tänkte vi skulle ta och kika på några av grejerna som finns i den här eh, Math-biblioteket. Jag tänkte att vi skulle ta och läsa in ett tangentbordssiffra Och sen ska vi ta och upphöja. Vi ska göra kvadraten av någonting helt enkelt. Bara som ett litet, litet exempel på saker man kan göra med inbyggd funktionalitet. Vi börjar med att be någon att ange ett tal. Ange ett tal. Och det här talet ska vi då sätta igång och räkna lite grann på. Eh, jag vill i det här fallet använda mig av Doubles bara för att det börjar på D till skillnad från float som börjar på bokstaven F. Så därför blir Doubles bra i det här fallet. Jag vill hämta in en Double från tangentbordet. Vi har sett hur man gör. Vi använder ju Console Readline för att läsa in från tangentbordet. Och på samma sätt som jag kan parsa integers och mycket annat så kan jag även parsa även doubles. Så med konsol.readline läser jag in en ny double ifrån tangentbordet. Double, ja vi kanske ska ha ett namn på den också. Låt oss säga att jag gör en double som jag kallar för eller vi kan göra det som så här. Vi kallar den helt enkelt, vi skapar och gör den här nere. <laughs> double num är lika med Double parse, Consol Readline. Så läser in från tangentbordet, tolkar det som om det vore en Double och sparar undan den här som man har skrivit in i variabeln NUM. Så nu ska vi ta och räkna lite. Vad blir då kvadratroten av det här? Double Square vill jag ha reda på. Jag kan räkna ut num gånger num för att ta reda på vad kvadraten är. Men jag vill ju att vi ska använda math-biblioteket. Om jag skriver math. Punkt, så får jag reda på alla de saker som biblioteket math kan göra. Här finns till exempel runda av, här finns pi. Och närmare bestämt PAU. PAU är en funktion. Om vi undrar hur PAU funkar så håller jag muspekaren över den och säger att eh, PAU returns a specified number raised to the specified number. Alltså jag tar ett tal, en X och höjer upp det i en Y. Så jag vill i det här fallet ta talet NAM och höja upp talet namn i två. På det där sättet kan jag enkelt göra det. Om jag vill multiplicera allt det här med pi så skriver jag helt enkelt gånger math.pi och så kan jag multiplicera det med pi. Maf-biblioteket innehåller massvis med bra saker att använda sig av så vi tar väl och skriver ut vad kvadratroten eller vad kvadraten av det där är. Console.WriteLine. Eh, och det jag vill skriva ut är i vanlig ordning eh, kvadraten av vad man nu skriver in. Vi skriver in talet num. Är och svaret på den där som borde vara då square. Så, kvadraten av det där man skriver in är och vad kvadraten av det är. Vi tar och kör det där. Angetal, låt oss säga 3. Och trycker på Enter och utskriften är att kvadraten av 3 är 9. Det finns massvis med inbyggda funktioner. Inbyggd funktionalitet i C-sharp är som sagt en av de grejerna som gör att jag gillar att skriva saker och C-sharp. Eh, mattebiblioteket, precis som väldigt, väldigt många andra bibliotek, är väldigt, väldigt kraftfulla och utbyggda. Det finns ingen anledning för mig att eh, skriva pi med två decimaler när mattebiblioteket redan innehåller en deklaration av pi med sket många decimaler. Så jag behöver inte hålla koll på vad pi är, det gör C-sharp åt mig. Liten exempel på inbyggd funktionalitet i C-sharp var det där. Tack!